Vi kan... kan vi sno en bil? Kan vi säkert. Fan vad högt det var. Ja, det är skithögt. Monster Volume 3 får jag ha då. Vi kan sno våra bussar. Har du sett förresten här? Jag satt ett UFO här bak på bussarna. Åh, oh, snyggt! Ja, visst är det coolt? Mitt företag heter Rutten i Buken AB. Så det ska vi vara nu. Kan jag gå in i din buss? Du kan nog köra min buss, tror jag. Eller? Oh, board cockpit, ja. Åh, oh, hej! Jag vill åka med dig. Stäng dörren. Hur fan gör det? Du har den nere till höger. Så har du ticket två... machine. Nej, nej! Där. Okej, okay, jag ser. Tryck på den där, precis. Så stänger du den ytterdörren. Då borde jag kunna åka med dig, ja. Hur fan backar jag? Det kommer ju trafik här ju. Förlorar du pengar nu? Nej, det var jag som förlorade 700 euro. För fan! Nej, men det är för att du backar in i den andra bussen. Ah, okej. Fy fan vad fint! Här är bussavslappen. Ja, det är bra! Och så öppnar dörrarna här då. Okej, okay, jag öppnar frontdörren. Ja. Fan, öppna frontdörren då! För det är... Ah, just det. Jag är fel knapp. Välkomna så. In i bussen allihopa! Ja, rear doors också. Vill du öppna? Ja, precis. Jag ska gå och hämta warning lights. Oj, nej, inte warning lights. Ska vi köra? Du får köra först. Du får ta den fina bussen. Så ta den här B-bussen from hell. Oh, bromsa! Så! Och så öppnar jag. Vad är print? Vad fan? Printa ut den där jävla veten då! Kör nu, Stensson! För fan, kör nu! Ja, fan, vi kör istället. Jag har passagerare som väntar här, vet du. Kör! Ja, jag stänger dörrarna nu. Hör du att tutar? Men fan, det är en passagerare som står i vägen till dörren. Du får gå och prata med dem. Du får hoppa ur cockpiten så får du prata med dem. Skrik okej, åt vänta, dem. Okej, vänta, se. Ja, fan, dra åt helvete! Du har två stycken kunder som står och väntar här ju. Ja, men jag, fan, det tar ju tid här. Vänta lite, fan. Jag försöker ge tillbaka kronor här. Så. De vill komma till sina arbeten. Du måste skynda. Det är mitt bussföretag. Vi förlorar pengar. Okej, vänta. Jag gör detta snabbt nu. Vem fan vill ha tre bussbiljetter? Jag kör om. Dum i huvudet. Jag kör om. Kör om mig. Nu kör jag om. Flytta på. Här kommer UFOt. Regular en. Ja, du vill också vara en bussbiljett. Ja, okej. Men det är ju så mycket skit här. Det är så mycket trafik. Så! Det är slut nu! Det är slut på den här jävla skiten, nu kommer jag efter dig! Det är bra! Nej, men du ska inte köra där över! Nej, men vad fan, det var ju trafik och skit! Jag har mig inte körkort i verkliga livet, så har kämpat dig på! Nu är du jättelångt före mig för att jag har en idiot som står här! Nej, det kostar 1400 euro! Jag förlorar jättemycket på dig! Är det här, har vi gemensamma pengar? Nej, jag tror det är för dig faktiskt. Det dras nog på din lön. För jag får inga grejer. Min. Jag får inte så mycket i lön. På en lön. Okej. Okay. Är du efter med det? Nu kör jag efter dig. Ska vi... Jag ser den lilla bussen framme så jag är precis i arslet på dig. Hörru, betala inte! Hon bara gick in i bussen. Nej, nu jävlar. Ja, någon gick bara in i min buss med. Man får gå och prata med dem. Personer har fan inget vett idag i en samhälle alltså. Okej, okay, vänta. Jag ska gå och prata med henne också. Jag måste prata med dem. How often do you want to see it, son? Ja, det säger du med. Är det det jag tittar på? Kolla, de snackar allvar, manna. I bussen. Okej, okay, är du redo? Okej, okay, jag är redo att åka vidare. Vi ligger efter i tiden här. Minus 30, 40 sekunder snart. Oh! Okej, okay, vänta. Det är lugnt. Och trafikstoppning där. Ja, okej, okay, är du efter mig? Ja, för fan, gassa på nu så okay. Kör vi. Nej, men okay, för fan, vänta. Hur kör du? Alltså, jag kör så gott det går här. Jävla galning. Jag dödade en person. Nej, gjorde du? Ja, men det är lugnt. Hon kostar bara 910 euro. Ja, men det var det värt. Det var det värt. Det är lugnt, hörni, där bak. Det är lugnt. Vad fan kan jag åka snabbare? Jag kör om. Vi är ett professionellt bussföretag. Det är lugnt. Vi kör. Då! Nej, jag kör om dig. Ja, nej, men nu... Nej. Ja, men kör du om mig också? Nej, men du kan inte krocka in i de där! Ja, men det var bara 2000 euro. Fy fan, vad dåligt det går!
Fan, bilen fungerar fan inte längre. Vad är det för jävla röta bilar du har som inte går att köra in i väggen? Det går jättebra det här, vi är duktiga. Nej men hur kör du in i stolpen? Men vadå? Jag nödde inte en stolpen. Jo, det gjorde du, flög upp i luften, gjorde du. Nej, du fan, jag tänker gå och prata med din chef. Men min chef, det är jag. Ja, jag ska snacka med dig. Hej! Hey! Jag har en jävla biljettjävel. Okej, dig, student 2. Tack så mycket. May I see your ticket, please? May I see your ticket, please? Kan du säga åt mina? Ja, för att det här är egentligen min buss. Men alltså, jag tror det står... Det står ju några gubbar och väntar hos dig. Ja, jo, jag tar ju ett hand då. Vill du byta buss? Ja, det kan vi göra. Okej, då går jag ur där då. Hej, jag hoppar in i gopi där nu. Hej hörni! Men du får köra för fan, jag kan inte... vänta, jag måste stänga dörrarna. Vad vill du ha då? Du vill ha en Week Regular 2. Åh, jävlar vad pengar du hade på dig! Jag går och klickar på alla, ser ingenting! Det var någon som inte hade betalat biljett, vi fick 120 euro för det. Men har du köpt det? Fan, jag klickar ju på alla, hur fan kunde de... Jag måste ha gått in under tiden jag var och tog en kaffepaus hos dig. Hur ska jag köra om det? Ja, men jag sitter och väntar här på dig. Ja, jag är klar, nu kör vi. Vi ligger bara en minut och 45 sekunder bakom, det är lugnt. Åh, 30 sekunder, nice, kör vi. Ja, ah, fan vad gött, okej. Hörni, varför går ni bara in i hans buss för? Va? Kom här och tror att det är några. Så, har du pratat med dem? Ja, jag pratade med alla. Alla hade väldigt ticket. Fan vad gött, okej. Okay. Ja. Det är bra. Nu ska jag betala här. Dig, regular... Vad fan håller ni på med här egentligen? Jävla stund, varför går det inte snabbare? Vi har fan ett tidsplan uppfattat, men fan. Håller ni på med här? Det är någon som har fått spassbryck här ute. Men hon betalade inte! Det var du! Ja, det var du som fick spassbryck. Ja, exakt. Ska du gå? Ja, okej, okay, jag har frågan då. Hej! Där var du här. Hej, vi är ju fan bredvid... Vänta, är det inte det teater här? Kan inte vi gå på teater innan vi åker bussen? Ja, vi kan titta. Jag kommer ut här. Eller vad fan är detta? Det heter Building Better World. Det är en blowfish här. En blowfish? Det kommer 20 december 2019, står det. Åh! Oh. Ja, fan, det kanske inte är den dagen. Det kommer... Kom tillbaka, där sitter folk under här. Varför är de nere i marken? Det är någon maffia som har satt ner dem med cement här, tror jag. Ska vi springa vidare? Vi skiter i det här, va? Ja, fan, vi skiter i alla bussar här. Orka med. Skitbussar, vi sticker iväg. De betalar fan inte sina egna biljetter. Bara... Nej, de får sitta där och tänka på sina synder. Ja. Ska vi gå nu då? Ska vi gå här över? I'm walking here! I'm walking here! Jävlar, man kan inte gå in i den bilen. Nej, jag måste studsa bort. Hallå! Har du biljett? Betala för din jävla biljett! Du får inte gå här utan att ha biljett! Men om vi blir påkörd bilar, vad händer då? Jaha. Vi vill teleporteras iväg. Jaha! Kanske klart vår rutt och så kanske vi kan sätta upp en ny rutt. Eller så kan vi ta alla i bussen på en surprise semester. Ja! Vad mysigt det ska vara! Ja, exakt. Åk förbi mig. Ja. Så får du välja rutten vi ska ta för deras semester. Yes, follow mig! Vi kör i mitten på vägen shit, här. Ja, jag måste också stänga dörren. Aj, oj. Nu blir det grått på skärmen. Nu får jag bara lite paj. Vi kör till... Till vänster här. Det går bra. Det är lugnt. Okej, okay, jag kommer efter dig nu. Oh, shit. Det var inte impulsivt. Nej, fan, jag krockade in i en parkbänk, men det kostar ingenting och de sitter där helt lugna. Okej, det är ju perfekt. Det finner jag i alla fall. Nej, men nu kör jag på dem. Ja, fast jag fastnade på vägen. Jag kommer att putta dig. Ja, fan, gör det, för jag kan inte åka någonstans. Så satt vi på en kant. Det är lugnt, jag fixar det. Det är inte bra spel, exempel. Jag kommer inte. Vi kan faktiskt inte... Can't unboard while tires are in there. Nej! Jag kommer inte min buss! Det är inte fan! Här kommer jag! Akta! Vad fan är du? Oh, shit! Oh, ja. Alla som har köpt biljetter min buss, de kan ju ta semester. Jag hoppar in i min. Ja, hej.
inte. Kolla så att alla har köpt biljetter, för nu jävlar blir det åktur. Har du köpt biljetter för helvete? Har du nej, jag får stå upp här bland alla stående, tror du? Över den där, och sen ska vi in här till vänster, och sen är det klart. Då har vi i alla fall fått in en buss för idag. Ja, det andra bussen fick lite problem. Ja! Folk betalar inte så biljetter, vet du, så det blir. Så, varsågod, gå ur! Så. Ja, öppna ur bilarna. Ja, visst, jag tar cykeln här. Cykelstället är i luften. Ja. Oh. Shit! Nu hackar du. Ja, allting kraschar. Nej! Eller alltså, det står still. Ja, för du går in i en park nu. Nej! För fan! Usch! Damsnight, var ska du någonstans? Jag måste kolla om folk har köpt sina biljetter. Nu går du ut till sidan av vägen. Du vill hoppa ner i vatten här ju. Yeah. Står du bara ja, jag måste kolla om folk har köpt sig över jättevatten också. Spelena! Oj. Hallå! Välkommen, välkommen till GTA! Vift, vift, softis, vift, vift! Du ser glad ut. Ja, som en liten hund som viftar med framtassarna. Ja. Det är så hundar gör när de är glada, jag har sett. Det var så jävla nära. Vi kör USA mot Sverige idag. Vi ska testa vilken bil som är bäst att köra in här med. För det finns en liten glitch nämligen med Marshall som jag har. Och vi ska testa Softies bil här. Vi ska se om den är... Det är bara rakt fram, va? Ja, jag kör in bara. Det funkar lika bra så. Det funkar det jättebra faktiskt. Satt och googla idag på, eller googla YouTube gjorde jag. På så här. Fy fan vad roligt. På GTA online fun glitch, och sen filtrerade jag efter typ så här, ja, senaste videon så här. Och då hittade jag en snubbe som körde in så här lite roligt. Kom och klättra upp på mig. Ja, men jag vill jättegärna. Jävlar vad du klättrar. Ja, för fan, det kan du ge fan på. Nu kör vi. Aj då! Vart tog du vägen? Jag låg på taket. Nu är du upp och ner. Ja. Behöver du lite hjälp eller? Ja. Jag faktiskt. Jag ska bara försöka ta fram min strålpistol här så bara... Oj, jag kanske måste gå in, kom på. Ja, just det. Oj, ja, nej, nu är det åt helvete här. Oj. Nu kan du komma ut. Kan jag då? Så! Bra, det gick! Det var så fan, jag trodde inte det gick att komma in där. Det var svinbra. Ja, nu vet vi att det gör det. Alltså, shit!